att prova att gå, vilket var då första gången sedan 1984 i maj. Bring the frame to the front. Yes, shift your weight onto your left foot. And step. That's it. Frame to the front. Shift your weight. Det väckte massa tankar kring hur det var att gå och springa. Men det har kunnat göra då på över 32 år.